мэдхэн аа миний сургуулийн тавтай морил би Сара байна. Өнөөдөр би Вилда гэдэг хүүхдийн киногийнхаа гоё 3 дахь ангийн орчуулсан байгаа. Та нар ингээ гоё тоглон суугаад тавтай үзээрэй. Тэгээд надын влогонд дуртай бол та нар subscribe, like, share хийгээрэй. Тэгээд дараагийн бичлэгээр уулзцгаая. Vilda har tråkigt. Hon har ingenting att göra. Hon skulle vilja leka med pappa och det nya rymdskeppet som de har byggt tillsammans. Men pappa säger att han måste jobba. Pappa, är du redo för att det kommer nu att leka? Nej, jag måste svara på en massa mejl först. Men sen när jag är klar ska vi leka. Försök hitta på någonting. Är du nu då färdig? Nej, och om du avbryter hela tiden så blir jag aldrig klar. Försök hitta på någonting. Du måste klara dig själv en liten stund på egen hand. Och gör någonting spännande. Undersök någonting. Окей, Вилда чи цагаа өвччихлээ шүү дээ. Vilda, hej! Вилда одоо болчихлоо. Одоо хоёулаа тоглоё. Ой. Vänta pappa. Välkommen till rymdskeppet. Gigagogo. Jag är kapten. Okej. Tackar. Nu får vi till månen. Visste du, Ulla, att i rymden så mäter man tid i ljusår?
Och det tar bara en sekund жилээ хэмждэг. för ljuset att komma från jorden till månen. Men jag tror det tar kanske lite längre för oss. Fast du har gjort ett jättefint och rätt image. Jag vet pappa, men kan vi nu leka? Бидний бол арай их цаг хэрэгтэй. Аа би нэг Vet du vad visar den klockan? цаг 7:30. 7:30. Kan det stämma? Inte vet jag. Би мэдгүй. Vänta sen lite. Men herregud, klockan är jättemycket. Den där måste stanna. Hördu, nej, nu måste vi måste i sängen. Det är pyjamas och så är det tandborsten och sen så läser pappa en kort godnattsaga. Vi styr oss hem. Stackars klockor. Är det gott? Ja, Allt bra? jag kokar vildesholm därför att den inte mår så bra. Jaså? Det blev lite rymdkökare för att den inte ticka. Oj då. Jag bara skruvar lite. De bara föll ut. Ja, det är nu mitt fel. Jag sa att du skulle undersöka någonting. Men vill då? De här två, de har väl inte fallit ut av sig själva, eller hur? Nå, vet du vad, det är inte så farligt. Vi fixar det tillsammans. Varifrån? Okej. Jag ska hit något så skruvar den lite så här fast. Ska vi så? Hit där det har där. Dit så. Så lite. Sådär. Du får bli vår TikTok-expert när jag är kapten. Okej, det skriver jag under. Du är kapten, du är världens bästa kapten. Men jag är TikTok-experten och hädanefter så får kaptenen absolut inte röra TikTok-expertens klockor. Är vi överens om det? Ja! Imorgon ska Vilda och pappa fortsätta leka i rymdskeppet och då kommer de att behöva klockan för att veta hur snabbt Vildas rymdskepp åker till månen. Монгол руу очиж сараад